Sådär då. Wow. Men då var vi på G. Vad är klockan? Typ 9 snart kanske? Någonting hon sånt. Är... Hon är... 21.54. Klockan är 10 snart. Okej, jag missar allting med en timme. You're a fool. Yes, I am. Men vi är... det är bara vi två faktiskt som är på väg ut på äventyr. Josua och Leif bitchade ur. Ja. Josua hittar fotboll. Ja. Leif... ja, han är... Leif. Nej då. Farsan han var kände bara inför. Det får bli en annan kväll. Han är farsa. Yes. Han måste ha ansvar. Mm. Mm. Genom att lämna mig själv. Mm. Och mycket ansvarsfullt. Ja. Vänta, vi skulle höger skulle. Höger skulle. Det var det. Ja. Kan du höger och vänster Andreas? Nej. Men vi såg att det fanns två pubber, eller pubber, pubbar. Pubberbertet heter pubber. Ja ja, men det fanns ställen vi kan gå och bli full på. Ja. Ja. I would like that very much. Här i närheten, så vi ska försöka hitta några. Ja. Så ska vi se om vi kan bjuda någon på snus. Ja. Det är målet svensk här ikväll. Svensk delikatess. Plus att Mirre sa att vi skulle hitta en som heter Carlos. Ja, en mystiken tänare. Precis, men vi, mer om det sen. Bye bye. Yeah. Yeah. All right. Är du nöjd nu? Ja, vi är på pub nummer 1 i alla fall. De flesta pubbarna de stänger ganska tidigt. Det är ju ändå måndag. Även, tyvärr. Även fast vi ser det som fredag varje dag ungefär. Så. Ja. Ja. Men vi har ju ändå löst problemen. De flesta stänger vi typ 11, 11.30 någonstans där. Vi hittar lite klubbar. Några nattklubbar i alla fall. Ja, lite som klubbar som vi ska utforska. Vi kanske får ta den här Carlos en annan kväll. Eller om vi bara tar den här. Nej, det kanske är värt att spara det. För att den här historien, den är bra. Det är en pärla vi kan spara till senare. Ja. Okej, okay, skitsamma. Men då kör vi en skål och så ses vi på nästa pub. Skål. Jag borde nog inte ha pillat på det där, så... Lampor. Kolla på det. Ja. Lampor. Hur känns det? Det känns jättebra. Ja. Hur ska vi beskriva hela den här grejen nu då? Det är vackert. Ja, inte den grejen. Det är vackert, det är äventyrsfullt. Okej, okay, hela kvällen är vackert. Extravagant. Nej men, okej. Okay. Först så sprang vi till den där baren. Vi träffade två snubbar som vi pratade... Var det baltradition? Nej, det var på den där första puben. Första puben? Ja, vi pratade politik och ni pratade musik. Ja, vi pratade jazz. Mm. Jass, jassen flödar. Hur liksom såhär, vuxen låter man inte? Fram med konjaken, kör runt en, yes, sitter i en läderfåtölj och har du min monokel där någonstans i bakfickan eller? Ja, sen sprang vi ner till en annan pub som hette, vadå? Ja, men det var någon såhär cocktailbaren tror jag, ja. Cocktailklubben. Ja, det var en cocktailklubb men jag kommer inte ihåg vad den heter exakt. Det är ett ord som saknas i namnet i alla fall. Det är cocktail. Något sånt. Yes. Pretty good. Ja, men vi öppnade dörren, gick ner för trapporna. Och där svingade lamporna, bokstavligt talat. Ljuset svingade. Personer på bardisken. Folk dansade, folk var fulla. Det var, det hittar man inte i Östersund. Helt sjukt. Helt sjukt. Oh, ja, men nu är vi på väg till bar nummer 3. Isen flög. Nummer 3, nu kör vi. Aromen flög. Nummer 3. Nummer 3. 3. Where are they? All right. Vi har just upptäckt att området heter så och det var inte ett bar som heter det. Det är förvirrande med andra. Ja, lite förvirrande. Ja. Ja, men så att då har vi ett antal barer att beta av här innan de stänger klockan 3. Ja. Vi har träffat någon schysst bartender här som tipsar om att man inte ska göra så mot kameran.
Nej. Nej, inte mot, eller mot en person, inte kameran. Ja, jag är lite dragen, skitsamma. Det hoppas vi att du är med. Ja, yes. Undrar om man kommer höra vad vi säger imorgon. Ja, men det är det jag vill se. Det är en ganska mörk bild också. Men ljudet tas upp ganska bra ändå. Skitsamma. I vilket fall, vi är på bar nummer 3. Ja. Yeah. Yes. Så att nu ska vi ta vår lilla öl här. Och sen fortsätter vi vidare efter det. Vi fyller bodegan. Yes. Bodegan. Yes. Bodegan fortsätter. All right, bar 4 börjar det där. Okej, okay, bar 3. Det var underbart som fan. Hur? Ja. Yes. Ja. Yeah. Det kommer vara ännu bättre. Då kör vi. All righty then. Men då är vi på klubb nummer 5. Nummer 5. Yes, vi är två drinkar fullare faktiskt. Är det på Zebra? Nej, det var bredvid. Vi fick inte komma in på Zebra. Det var fullt på Zebra. Var det fullt på Zebra? Det var fullt på Zebra. Vad fan är vi på nu då? Ingen aning. Ingen aning. Vi är på en nattklubb. Yeah. I alla fall, det är trevligt. Det är en jävla massa folk här. Snygga brudar. Är inte jag vaken som morgon och jag är besviken? Eller? Vaken ska man vara. Ja, det är det jag menar. Du kör vi hårt. Det är nummer 5, för fan. Det är nummer 5. Woo! Vad fan? Okej! Jo visst, nu... är vi ganska dragen. Vi är på väg hem. Vi är på väg igen. Hur många krogar har varit på? Är det här sjunde? Jag vet inte. Piss alltså. Ja. Gå inte över dem där. Ja, sopor. Shit, alltså. Du är en sopa. Du, vad fan? Ja, I'm trash. Excuse me, I'm not sopa, I'm trash. Hör du? Mm. I'm trash. Ta mig. Gud. Okej. Okay. Jag är tagen. Klockan är 3. Och vi har 3. Klockan är 3. Fuck man. Oh shit. Någon drinkar för mycket där alltså. Nej. Jo. Jag tror det är ett gäng för lite faktiskt. Alltså jag tycker vi har satt en ganska hyfsad nivå för måndag kväll. Ja men fan måndag, det är inte illa. Ja, tänk dig när vi går på konserter och skit. Ja. Ja vi ska gå på konserter. Vi ska gå på Extreme. Ja. Och Five Finger Death Punch. Ja. Först, Extreme ska vi gå på jag kan inte onsdag. Ja. Five Finger Death Punch och In Flames ska vi gå på torsdag. Det, ja men det är samma dag. Och sen fredag blir det ball up. Det är samma dag, onsdag. Va? Ja. Det är inte samma dag. Jo, Five Finger Death Punch och In Flames, det är samma dag. Ja, men det var torsdag, inte onsdag. Ja, men det är Extreme på onsdag. Jag tycker vi går gott den här. Okej, okay. Ska vi vingla över här? Då är vi vingla över här. Akta pölen! Okej, okay, det var en pöl. I made it. We're fucking safe, man. Yes. Grejen är att vi vet inte ens vart vi går. Vi håller på att vingla vidare på. Vi ska höger här. Vi vet inte vart vi ska. Vi ska vänster och sen ska vi höger. Vi ska någonstans dit bort. Dit, ja. Så vänster och sen höger. Okej, okay, ja, här på vänster. Nej, och sen höger. Nej, nej. No, it's cool, no, man. Facts. It's cool, man. It's cool, man. We're cool, man. Sorry. There's a lot of people over there. Vi vill ju ha ett äventyr för oss själv. Vi vill inte ha skjuts. Nej, eller? Fan. Vi ska hitta tillbaka själv. Ja, det ska vi göra. Så långt är det inte ändå. Nej, vad fan. Det är gång och sånt. Ja, yeah, precis. Ja. Ja, yes. Vi går här. Nej, vi går dit. Hey, man. Hey, look at him. Look at that face. What? Say hello to the like camera. Woo! Woo! Oh shit. Alright, where are you going to? Casino. No, it's everything close. Yes, yeah, casino. I thought so. Yeah. Where are you going? Oh. Casino. And getting drunk. Ring. Oh. Yeah. Woo! You guys, where are you going? Oh, I'm getting a phone. Bye bye. Ja men då träffar jag nya vänner. Vad fan hände precis? Karusell. Aj. Oh, ursäkta, jag skallade dig där. Yes. Varför sa jag aj? Åh gud. Åh nu en miljard gånger bättre. Vad var du kom fram till? Nej jag vet inte, jag var full. Inte jag heller. Nyss också. Och så var jag... Nej jag var inte full då men jag var full nyss. Jag är full nu. Ja. Du då? Jag var full nyss och nu. Aha. Men i vilket fall. Här är blått.
Här ska vi gå till vänster, för vi kan inte gå någon annanstans. Det är blått för fan. Ja. I'm going first, man. Ja. Ja, då pissar vi lite. All right, vi hittade en däckad jävel. Vi är pissfuckad och vi, ja men okej, kolla den här grejen. Vi gick hela vägen ner där. Och insåg att man kan inte gå där. Tydligen. Och den här jäveln är lagom nykter. Ungefär på min nivå. Alla vet. Kom då, Andreas. Ja, men jag är på väg. Jag försöker bara förklara saker och ting här. Det var ju där vi pissade. Okej, jag har redan skänkt pengar. You can't go that way, man. Hey. You can't go that way. It's a dead end. Dead end. Dead end. Cheers, guys. We already tried it. Made the error. You made the mistake. Yeah. And we're looking like a bunch of fools. Have a nice night. You too, guys. Get home safe. Bye-bye. Bye-bye. Vart fan är vi? All right. Vart är vi? Ingen aning. Ett kasino. Hur hamnar vi här? Vi fick ett tips av två underbara damer från gatan. Två underbara damer. De sa att det fanns mat här. Så vi gick hit. Vi låtsas att vi var rika. Ja. Vilket vi är. Ja, men och nu kom vi in här. Vi sitter i kasinot. Vi är bra på att låtsas. Ja. Så jag tycker vi går till baren och försöker fixa mat. Vet inte. Ser du någonting som äter någonting här? Här vinner de bara pengar och shit, ser du? Ja, men vi vet ju fortfarande inte. Vi vet inte förrän vi har kollat. True. Men du har fel. Men fuck you. Okej. All right, Aiden. All right. Hör nu. Ja. Nu har vi varit ute och varit ganska arg på varandra ett tag. Vi vandrade in på ett kasino, ja. Och tyckte att det var en bra idé, just för att vi tyckte att det fanns mat där. Ja, men det är klart det finns mat på ett kasino. Men vi höll på att argumentera fram och tillbaka om att nej, det finns och det finns inte mat där. Ja. Yes. Vi har kommit på att det finns mat hemma hos själva. Och nu är det grönt lys här, så vi kan gå över. Ja. Så vi kan gå hem till oss. Göra mat. Ja, men vad var det du sa vi skulle göra? Vi ska göra toast med köttbullar. Med köttbullar och flingor. Och ja. För det blir så här crunch och mjukt. Riktigt jävla. Eller flingor. Crunch och mjukt. Jag vet inte. Ja. Ja, men det låter äckligt som fan, men det låter ändå trevligt. Men vet du vad, Andreas? Mm. Om vi inte skulle bråka. Vad fan skulle det vara för någon jävla skit? Friendship vi hade då, egentligen. Ja, men vi har aldrig bråkat. Det är därför jag är så glad över att vi har någonting vi är lite så här. Så är oensam. Ja, precis. Ja, men alltså, om vi inte gjorde det, vad fan skulle det vara då? Mm. Var skulle du möta och kompromissa då? Eller hur? Ja, men då skulle du bara en jävla gäng med vandrande jävla fittor på riktigt. Okej, okay, två vandrande nördar. Vad fan skulle du vara då? Vilka jävla vänner skulle du ha då? Vi bara höll med vad varandra sa. Ja, men två varandrande nördar som inte tog sig någonstans här i livet. Och det är ju inte vi ska ta oss någonstans i livet. Vi ska ta oss framåt, det är det som är tanken. Framåt där till dit telefonkiosken. Ja, men där är den ju. Ja, precis, nu ska vi zooma in där. Ja. Jag kan inte zooma in med den här. Ja, skitsamma. Vi spelar ingen fram till den. Okej, den röda telefonklocken där vid Sam. Svinbra. Ah, ja, men då klipper vi där. Nu har vi fixat macka. Vi har fixat Pringles. Ja, han tvingar i mig. Han är en jävla feeder har jag känt. Mm. Eller hur? Mm. Yes, och vi är snart hemma. Vi ska bara gå ner en gata hit och en gata till vänster. Och han Ät den här, Andreas. Vad är klockan? Typ 16:30 tror jag den. Så mycket. Jag trodde inte vi skulle hänga ute så här länge. Jo, nu fan prick 16:30. Hur fan, men visste du det? Hur ska vi sammanfatta den här kvällen? En extremt bra vänskap som har fördjupats på extremt olika sätt och bara blivit bättre efter det.
faktiskt. En djupare förstående. Även om man inte har hållit med om allting. Nej. Men då ses vi imorgon. Ja. Hello. Nu är det dag 3 och jag är tillbaka. Ja. Farsan. Hej. Här är jag. Kom och väckte oss precis. Samropa. Ja. Precis. Nej, farsan sa skrek uppställning liksom. Ja, nu är det uppställning som gäller. Uppställning. Yes. Ja. Så frågar farsan om varför vi hade satt upp en sko här. Ska vi se. Ovanför dörren. Med en påse pasta i skon. Och svaret är, vi vet inte. Vi var full och tyckte att det var roligt då. Jag har inte en aning, men nu när jag tittar tillbaka på det så... Det är väl charmigt. Sko. På dörren med påse pasta i den. Ja, alltså, jag tycker den här grejen beskriver vår fylla ganska bra. Ja. Why? Ja, why? Sann. Det var Andreas som gjorde den. Jaha, ja. Okej. Det är konst. Ett också. Art. Men i alla fall, vi har inte någonting planerat idag. Klockan är väl snart 11:30 tror jag. Vi kom tillbaka 5:00, jag och Sam. Och jag har en så här ganska härlig bakis huvudvärk. Och den ska väl gå och lösa. Då tar vi väl och kör dag 3 nu då. Så let's get it on. Frukost. Frukost.